I den här uppgiften så har vi en skidåkare som väger 85 kg inklusive utrustning. Skidorna är 5,5 cm breda och 2,15 meter långa. Beräkna trycket mot snön då åkaren står still och belastar skidorna lika mycket. Och Det här är en klassisk uppgift som brukar dyka upp. och Det är också en klassisk uppgift som innehåller lite fallgropar. För det vi måste tänka på här det är att det finns två stycken skidor. Så när vi räknar arean på de här skidorna så måste vi tänka på att det är två stycken vi räknar på. Så då ska jag ta och lösa den här uppgiften. Jag vet då att trycket P är detsamma som kraft delat med area på det här sättet. Och kraften, det är ju tyngdkraften. Så kraften är lika med M gånger G, alltså 85 multiplicerat med 9,82. 85 gånger 9,82 och vad är det? Jo, det är lika med 834,7 Newton. Och så ska vi räkna arean här då. Och Jag börjar med att säga 2 multiplicerat med någonting. För vi har två skidor. Och så sen så vill jag ha trycket. Det här ska jag ha enheten Pascal eller Newton per eh, kvadratmeter. Och då måste arean vara i kvadratmeter. Så den här bredden här måste jag omvandla. Och 5,5 centimeter är det samma som 0,055 meter eftersom 1 meter är lika med 100 centimeter. Eller om man så vill, 1 centimeter är lika med 0,01 meter. 1 centimeter är en hundradels meter. Så när jag räknar ut arean så använder jag det här då för bredden. så jag tar 0,055 och multiplicerar det med längden 2,15. Och då får jag 2 gånger 0,055 gånger 2,15. Och det här blir då 0,2365 meter kvadrat. Nu vet jag att jag har alldeles för många värdesiffror. Men det här fixar jag till på slutet. Så trycket är lika med kraft genom area. Och kraften 834,7 delat med 0,2365. Så 834,7 delat med 0,2365. Så där har vi trycket. Så det här är ungefär. Två värdesiffror för skidåkaren och längderna. Så det blir två värdesiffror här. Så 3500 Pascal. För Pascal, det är den vanliga enheten för det här då.